Känns som Master Trios och välkommen till Boson X. Det här är inte Minecraft som du säger, det här är ett annat spel. Anledningen till att jag inte spelar Minecraft är för att jag har tröttat lite på Minecraft. Jag vet inte om jag kommer sluta med Minecraft på min kanal. Förmodligen inte, men jag har tröttat lite på Minecraft. Det börjar bli lite långtråkigt att spela det. Så ja, jag ska börja spela lite andra spel på min kanal. Så vi kör Boson X. Jag har aldrig kört det förut. Jag har sett typ jättelite av en video, så det står man hur man gör, så man hoppar och med pilarna och så håller man in längre för att hålla för att för att hoppa längre. Så när man håller in så flyger man längre. Och när man går på de här blåa så går det tydligen snabbare. Okej, så just nu är det inte så jättesvårt. Det kommer säkert bli mycket svårare sen. Så ja. Är det bra om man tar på den här blå eller är det bara svårt då? Det går typ... Oh shit, vad hände där? Ready for... Nej! Ja. Ge en particle. Aha, okej. Så vi har låst upp någonting. Så vi har två nya banor. Vi har två nya banor. Vi kör acceleration. Oh shit. Det ser svårt ut. Vänta, vad är det? Aha, de röda försvinner efter ett tag. När man går på dem så försvinner de, tror jag. Okej, så vi försöker hålla oss undan från de röda. Okej, bra. Det går ganska bra för oss. Jag trodde inte det. Ja, det är säkert skitenkelt i början. Jaha. Kör vi igen då. Nu är ju banan annorlunda. Är det random? Jaha, så det är random, men det är typ samma saker som kommer. Okej. Nej! Okej, bra. Du ska överleva. Du ska inte dö. Så ja. Också, det finns otroligt många kanaler som spelar Minecraft nu för tiden. Men det finns otroligt många som spelar Minecraft nu för tiden. Jag känner mig inte riktigt unik på YouTube när jag spelar Minecraft. Och jag dog igen, såklart. Det är också lite... Det börjar bli... Men herregud! Ta det lugnt. Så ja, det finns typ Simon, Sigge, XWE, Stamsite... Typ alla in i GQ. Det finns otroligt många Minecraft-kanaler. Och jag har också börjat tröttna lite på det. Så jag kommer försöka göra det här till en gaming-kanal. Alltså verkligen gaming, inte bara Minecraft. Det jag liksom lägger ut typ alla möjliga. Det jag lägger ut typ alla möjliga spel. Typ skräckspel. Såhär indie-spel. Till exempel som det här. Och typ annat. Så inte bara Minecraft, för det börjar bli lite... långtråkigt, precis som det här. Jag ska klara det här. Jag tänker inte sluta den här videon först jag klarat den här banan. Jag ska köra bara på de röda, för jag är badass. Och jäklar. Jag var nästan bra där, sen ramlade jag, precis. Och jag har också inte lagt upp en video på snart 2 veckor. Och ja, som vanligt, jag har ett liv utanför min dator såklart. Jag har varit med en kompis, vi har varit med varandra nonstop varje dag och skatat och typ sånt. Och så har jag varit på min grannes landställe idag igår. Så jag har inte riktigt kunnat spela in någonting alls på 2 veckor, så det är typ därför. Jag är ledsen för det, men jag kommer lägga ut videos nu, hoppas jag. Alltså det svåra med det här spelet, det är att man kan inte svänga i luften. Så man måste liksom hålla in sidan. Man kan inte hoppa rakt fram och sen svänga. Det är det som man blir förvirrad av. Typ som det där. Okej, vi prövar en annan bana. Nej, det gick inte att göra. Så ja. Varför gjorde jag det? Herregud. Den. Graviton. Åh, jag kommer bli så för... Jag klarar inte ens första hoppet. Jag borde få en medalj eller någonting. Jag är för bra för det här spelet. Åh, herregud! Hur ska jag klara det där? Det som är skönt med det här spelet, man behöver bara använda en hand. Jäklar, okej. Så jag måste tänka, man ska göra ett
helt varv tror jag. Så det här var omöjligt. Ifall ni inte tycker att det här ser svårt ut så måste ni skaffa det. Det är gratis och ja, det tar typ 5 sekunder att ladda ner. I alla fall med mitt internet. Så jag vet inte om det är värt att ladda ner. Det är jävligt svårt, men det är kul på... Jag ger upp. Den där banan var alldeles för svår. Alltså jag tror inte det är meningen att man ska bli sur på det här spelet. Men jag blir det. Jag blir sur på det mesta. Såklart. Såklart! Vi ska klara det här. Vi ska klara det här. Jag vet inte hur lång videon är. Okej, så jag försöker liksom tänka hur jag ska göra det här smart. För de röda, man ska helst hålla sig undan från de röda. Shit. Jag är bra. Oh my god, jag tror jag kommer längre än vad jag någonsin har gjort nu. Jag klarar det! Okej. Nu kör vi. Upp, dit och dit. What? Jag åkte igen. Okej. Tänk mig klara det. Behöver man göra 100% då? Shit. Det kommer jag aldrig klara. Det är skitsvårt ju. Fast det går ganska bra för mig nu. Jag tror jag har listat ut lite hur man gör. Hur man har... Åh, nej, jag hoppar för tidigt. 28%, det är ganska bra. Ganska bra, vi kör en gång till. Okej. Inte så svårt, 0,00%, jag förstår inte logiken i det. Men... Ner där. Jag ska klara den här banan. Jag tror jag börjar förstå liksom hur man spelar det här spelet som en normal människa. Alltså varför... Okej, procenten. Det är jag trodde det var hur långt man kom. Man ska gå på de blåa för att klara av banan. För varje gång man går på en blå så får man mer procent. Och när man får 100% har man klarat banan. Okej, då förstår jag. Det kanske de typ kunde skrivit. Det gjorde de säkert. Jag läste inte bara. Jag vill att det går fort här, men det finns inga blåa. Vart är de? Där är de. Nej, jag trodde inte man skulle... Okej, 38% bättre än förut i nytt rekord, tror jag. Okej, så man ska gå på de blåa. Så. Det här börjar bli jävligt svårt. Varför gjorde jag så? Okej, det var 15% redan. Hälften av vårt rekord på första hoppet. Här då. Okej, nu har vi... Okej, det var väldigt lätt nu. Nej, jag ska inte säga någonting, men det var mycket enklare nu när man förstår vad man ska göra. Nej, 42%. Okej, vårt rekord på den här banan är 46 igen. Nu kommer jag säkert klara den. Det här omgången. Jag lovar, jag kommer klara det. Jag klarar den. Ser du? Noll. Fan. Det är en blå precis här. Det är bra. Tog hela där. 24%. Man kan hoppa skitlångt ifall man håller in länge. Ska jag den nu? Nej, det ska jag inte. Jag vill inte riskera. Nej! Skit. Det kommer en blå där. Bra jobbat! Ser du, man kan hoppa skitlångt. Jag glömde att man ska hoppa åt sidan. Så det är det som är svårt. Ifall man kan hoppa och snurra i luften, då skulle det vara ganska enkelt. Jag ska klara det. Det kom en blå där uppe. Nej.
Så. Går den så klarar jag den här banan? Det är typ omöjligt. Jag klarar mig hela vägen till den. Wow. I believe I can fly. Oh shit. Så. Jag släppte! Nej! Nu är 29%. Nej, jag skulle inte hoppa så där långt. Åh, skit. Det här är typ som Flappy Bird. Jag vet inte hur jag kan jämföra det med det. Det är inte ens i närheten. Man blir sur. Här, jag ska ta den där blåa. 37. Vi är en tredjedel där. Så. Okej, jag blir så förvirrad av det här. Okej. Okej, nu har vi slått vårt rekord. 73%, kom igen nu. Jag vill inte dö nu. procent. Snälla, dö inte nu. Då kommer jag skjuta någon i magen. Klara! Wow. Okej, det kom direkt. Okej, nu har vi låst upp en mer. Raiden. Oh, shit. Jaha, jag tror de skulle snurra hela tiden. Oh. Okej, så snurrar bara i början så man inte vet vart de ska hamna. Bara såhär luras. Rakt fram. Dit. Dit. Är det för enkelt? 17%, ja. Oh, vad är det där framme? Blixtrar. Ja, det var ju jävligt svårt. Oh. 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 Wow. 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 Jag är så koncentrerad just nu. Herregud. Hur ska jag klara det här? 38. Jag är ganska stolt över 38% faktiskt. Ni borde verkligen pröva det här spelet. Det är väldigt kul, men det är svårt som skit. Så jag får inte hoppa ditåt. Okej, jag sa att de där lasergrejerna inte var svåra. De är väldigt mycket i vägen. Ja, de rör på sig också. Okej, jag ger upp. Där, jag ska försöka. Låser vi inte upp den till bara. Vi ger den här en chans. Graviton. För nu vet vi hur vi ska göra. Gå på de blåa. Det är kul. Bra första försök där. Nej. 23%. Okej, mitt mål. Hur fan kan man vara så dålig? Jag tror jag har världsrekord. Det var sämst på spelet. Ja, typ. Hur? Jag åkte typ igenom väggen. Ja, jag hörde att det var en voice crack. Behöver inte kommentera. Alla gör det så fort det är en voice crack. Alla bara, voice crack 15 och 28. Jag vet, okej? Okay? Inte kul. Okej, tack så mycket för att du kollade på den här videon. Jag hoppas att ni gjorde det. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så får ni ha det så bra. Så ses vi i nästa video. Och...